Kejsare, vi ses senare. Och jag avundas dig, Bob. Ja, men det kan ju inte hjälpas. Det finns ju de som kan cykla och så de som inte kan cykla. Du är ju så här lite klumpig. Ah, håll snappen. Ah, ursäkta då, men vi ses sen. Baskat också. Varför kan inte jag cykla som han kan? Om det bara fanns något jag kunde cykla på. Så, det visste jag inte. Hon kan inte cykla. Hör du någon? Jag har stora nyheter. Senare hörde jag håller på att läsa det här. Ja, men är du säker på att du inte vill höra det? Det är ju Sherry. Va? Om Sherry? Vad då för någonting? Berätta. Jo, visst. Varsågod. Ja, det jag skulle säga var det att jag fick höra att hon inte kunde cykla. Vad sa? Berätta mer! Hon sa just gärna att hon gärna skulle vilja kunna cykla. Ja, men det måste ju vara på grund av att hon vet att det är så genialiskt. Okej, det ser ut som jag har fått med ett nytt uppdrag. Ett uppdrag för min hjärtevän. Ja, det får man väl säga lycka till. Då. Vad snackar du om? Du ska självklart vara med. Just vad jag trodde. Tror du verkligen att du kan göra cykel utav det där skrädlet? Ora dig inte. Låt bara geniet få tänka lite. Låt se nu. Va? Du menar den här motorcykeln? Just det. Ja, men varsågod då, om det kan vara till någon hjälp. Jo då, tack så hemskt mycket för betet. Det är ju skönt att höra att du äntligen tänker göra något för din hälsa och fysik. Du kanske skulle vilja följa med mig på en joggingtur. Jo, men inte just ikväll. Så är det fullbordat. Denna cykel som jag kallar Cherrymobilen kan vilken nybörjare som helst lära sig på. Det ser bra ut, Ommel. Ta en provtur, vet jag. Provtur? Jag trodde det var Cherry som skulle... Ja, men provtur. Kom ihåg att alla geniala uppfinningar måste först utprovas. Ommel, känner du inte ärad så får bli den första prova. Det finns ingen anledning till oro. Fullkomligt idiotsäker. Vi ska bara kolla alla funktioner och finurligheter. Den är inte bara idiotsäker, den är också hundsäker. Okej, kör till. Jag prövar. Okej, så har jag prövat. Hörru, larva dig inte. Nu ska jag komma ihåg den här. Nej, du får inte hoppa av nu. Nu ska vi bara se till att styra cykeln med den här fjärrkontrollen. Det där går ju fint. Man behöver inte trampa överhuvudtaget. Det går ju fint det här. Så ska vi pröva baklänges. Gå framåt, bakåt, framåt, bakåt, och framåt, bakåt, framåt, bakåt, framåt. Vad är det nu då? Det är något typ av tokar. Nej, det fungerar ju inte! Nej, det kan inte stoppa! Idag har vi storrea! Hej Rommel, springer du ärenden och drar på? Police!
Kom du ifrån? Ska du också vara med i tävlingen? Du får inte vinna med mig, det är en årsens oglass man får i pris. Äntligen är jag i kapp. Dommel, nu ska vi se här. Bomba maskinen fungerar ju inte. Vad ska jag göra nu då? Att du klarade dig. Det var en verklig rysare det här måste jag säga. Ja, tusen tack. Oj, jag glömde visst att stänga av apparaten. Ron, en sak säger jag bara. Jag kommer aldrig någonsin mer vara din testkanin. Åh, säg nu inte så, Dommel. Det rör sig bara om detaljfel. Uppfinningen var ju fin. Jag är inte genialisk. Men det bästa. Gratulerar, Dommel. Här är priset. Du får så mycket glass du vill i ett helt år framöver. Varsågod. Ja, är det sant? Härligt. Ron, glöm allt det där jag sa förut. Nej, hon är sakta i backarna. Du ska väl inte ha alltihop själv. Du ska väl dela på priset. Det var ju min uppfinning. Vad med mina varor då? Vad ska jag göra dem? Dommel, vi tar glassen senare. Jag tycker vi nog ska ta och sticka. Titta vad de var kul. Det är bara så kul som det ser ut, det kan jag garantera. Vi tar en dag, vi ses.